11 90 format till 3b och 3b ser vi också. 11 71 format till 3c. Ska vi titta. I ekvationen 4x, jag kan väl skriva där direkt. 4x upphöjt till 2, subtraherar med 2 minus k upphöjt till 2 är lika med 0. Är k en konstant? Så k är konstant. Lös ekvationen, svara på så enkelt form som möjligt. Så vi vill göra, som du ser nu, där, vad heter den? Skillnaden mellan två kvadrater, alltså 4 är kvadrat, x upphöjt till 2 är kvadrat och sen den här parentesen är kvadrat. Så när det är skillnaden mellan två kvadrater så pratar vi om, vad heter det, varför blev det så? Pratar vi om konjugatregeln, omvänd konjugatregeln då. Så här är jag där nu. Kanske jag kan göra så. Så. Och en till. Så, är lika med 0. Vad jag skulle ha plus där. Nej, tvärtom. Plus där och minus där. Okej? Okay? Det är den som jag skulle göra. Konjugatregeln. Okej. Okay. Det första är, den här är 2x och 2x. Så jag skriver jag den nu. 2x och sen 2x. Sen har jag parentes där och parentes där. Och då har jag 2 minus k. Sen 2 minus k. Och då löser jag den som det är. Så har jag 2x. Adderar med 2. Så tar jag med k är lika med 0. Så om jag ska subtrahera med 2. Adderar med k båda led. Subtrahera med 2. Adderar med k. Så har jag 2x. Är lika med negativ 2. Plus k. Dividerar jag med 2. Dividerar med 2. Så har jag x sub 1. Är lika med negativ 1, adderar med 0,5k, eller ja, en halv k, man säger så. Den andra, så har jag 2k, subtraherar med 2, adderar med k, är lika med 0. Alltså negativ och sen positiv det där. Så har jag 2x, om jag adderar jag skriver så här, om jag adderar båda led med 2 och subtraherar med k, har jag 0. Där med 2, så tar jag med k. Så den här är 0. Så är 2x är lika med 2 minus k. Så har jag dividerar med 2, dividerar med 2. Så har jag x är lika med n minus 0,5k. Som ni ser nu, så har jag 2 olika värde, x av 2. Det finns ett annat sätt att lösa den som jag skulle vilja berätta. Så har vi 4x upphöjt till 2, så tar jag med 2 minus k. I parentes upphöjt till 2 är lika med 0. K är konstant, så om jag adderar båda led med 2 minus k i parentes upphöjt till 2. Alltså 2 minus k i parentes upphöjt till 2. Den här blir 0, så har vi 4 x upphöjt till 2 är lika med 2 minus k i parentes upphöjt till 2. Så om jag tar roten ur till båda, då har jag 2x är lika med, som här, som ni ser här nu. De tar varandra, så har jag positiv negativ 2 minus k. I parentes, förlåt. Så har jag 2x är lika med positiv 2 minus k. Och jag har också 2x är lika med negativ 2 minus k. Så att om jag dividerar det här med 2, dividerar jag med 2, har jag x är lika med 1 minus 0,5k. Så vi fick där exakt samma som den där. Och den andra, om vi dividerar med 2, dividerar med 2, har vi x är lika med negativ 1 minus 0,5. Plus, det blir positiv, därför att det är negativ utanför 0,5 k.
Der fikk vi der. Ja, två olika sätt att räkna. Det får ni bestämma hur ni vill göra.